moderat politikern Pontus Båth klädde på lördagskvällen ut sig till mordmisstänkte Peter Madsen på en Halloweenfest. På filmen som Båth publicerade på Instagram poserar han med blodsmink i ansiktet framför väggar täckta av vad som ser ut som fejkat blod. Pontus Båth är ordförande för Moderaterna i Torslanda och har annonserat att han kommer att kandidera till riksdagen i nästa års val. På sin hemsida skriver Båth om sitt engagemang som nämndeman i hovrätten och förvaltningsrätten och att han särskilt profilerar sig i frågan om hårdare straff för våldsbrott. På söndagsmorgonen nekar Pontus Båth initialt till att han klätt ut sig till Peter Madsen trots att filmen då fortfarande låg kvar på hans Instagram-konto. Därefter ändrar han sig och säger att han missuppfattade frågan och trodde att det gällde Peter Mangs. I mars i år avslöjade Expressen att Pontus Båth polisanmälts av två domstolar i Göteborg efter misstankar om att han kryddat underlagen för sina arvoden i sin roll som nämndeman. Båth stängdes av från sina uppdrag i både förvaltningsrätten och hovrätten. Förundersökningarna om bedrägeri och bedrägeriförsök lades senare ner av åklagare. Peter Man.